Jag köper en kjol. Jag har på mig en kjol. Jag köper byxor. Jag har på mig byxor. Jag har på mig en kappa. Han har på sig en rock. Jag har på mig en rock. Hon har på sig en kappa. De har på sig kappor. Hon har på sig skor. Jag har på mig en hatt. Vi har på oss skjortor. Vem har på sig hatten? Vem har bollen? Vilka har böckerna? Vem har tidningen? Pojken har bollen. Vem har på sig hatten? Vem har bollen? Vilka har böckerna? Vem har tidningen? Pojken har bollen. Läkaren har tidningen. Flickorna har böckerna. Kvinnan har på sig hatten.